jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. Då är det min stora glädje att få hälsa dig välkommen till Julen sjungs in på Östra kåren 2020. Då inte ni och inte du som lyssnar och ser på detta kan komma hit, så vill vi komma hem till dig. Och följ med oss på en resa både bakåt i tiden och framåt i tiden. Du kommer att få höra solister, du kommer att få höra våran lilla fina barnkör som vi kallar för Tomligan. Så med allt det som vi gör, det som vi sjunger och det vi säger, vill vi önska dig en fridfull jul. Thank you.
Julen är barnens högtid, så tänker nog många. Men jag skulle vilja säga att julen är barnets högtid. Julens salmer handlar om ett specifikt barn, nämligen Guds son. Varje barn är ett mirakel. Och vem har inte förundrats över den lilla nyfödde som ser ut precis som vi, fast i miniformat? I en tv-serie så berättas det om barnmorskorna i East End i London. Där föds barn i enkla och många gånger fattiga omständigheter ett antal år tillbaka, ska väl sägas. Och berättaren, en av barnmorskorna, sa någonting intressant i slutet av ett avsnitt. Två rader som slog an hos mig. Hon sa: vad är en glädje om den inte omtalas? Och vad är kärlek om den inte delas? När någonting bra händer oss, när vi blir glada över någonting, så vill vi gärna berätta om det. Och talesättet delad glädje är dubbel glädje, det känner vi nog alla att vi kan hålla med om. I Betlehem så får några herdar en upplevelse utan dess like, då en Herrens ängel plötsligt stod framför dem och sa: var inte rädda. Jag bär bud om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Guds son föddes i enkla och fattiga omständigheter. Men himmelens glädje över det största mirakel som mänskligheten skulle få uppleva kunde inte hållas hemlig. För vad är en glädje om den inte omtalas? Ett barns födelse innebär alltid en tid av väntan. En väntan på cirka 9 månader. Väntan på Guds son, den var något längre. Ja, hans födelse hade förutspåtts från tidens början. Och i vuxen ålder så talar Jesus själv om vad som var anledningen till att han kom. Anledningen var kärlek. Guds kärlek till alla människor. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. En enda liten vers sammanfattar det otroliga, att Jesus var villig att dela Guds oändliga kärlek till dig och mig. I Johannes evangelium så kan vi läsa så här: men åt alla de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn, åt alla de som tror på hans namn. Vi kan alla bli barn på nytt. Barn med tillträde till Gud Fader själv genom Jesus. Jesus vars födelsedag vi snart ska firas och minnas på nytt. Ett barn med många namn. Ni vet, kärt barn har många namn. Och några av hans namn är underbar i råd, väldig Gud, evig fader, fridsförste. Detta är en glädje att berätta om. Och en kärlek värd att delas med alla. Amen. Ty ett barn blir oss fött, en son blir oss given, och på hans skuldror skall herradömet vila. Hans namn ska vara underbar i råd, väldig Gud, evig fader, fridsförste. Till ett barn blir oss fött, en son blir oss given, och på hans skuldror skall herradömet vila. Hans namn ska vara underbar i råd, väldig Gud, evig fader, fridsförste. Till ett barn blir oss fött, en son blir oss given, och på hans skuld
fädernet vila, och hans namn ska vara underbar i råd, väldig Gud, evig fader, frids förste. Jesus Kristus, han är världens ljus.
Nu så ska vi be att Lasse kommer fram här igen. Och då blir det en gammal underbar sång. Och ni kommer få vara med när jag vänder mig om sedan. Inte med en gång utan om en stund. Vi låter kören börja och Lasse sjunga. Oh,
Bjällor klang, hördes dingelidong. Nu är det jul och jag är här. Ja, god jul där hemma i stugan. Om ni tänkte att ni skulle slippa tomtemor så... Ja, det går ju inte, för att på något sätt så måste jag ju få vara med. Jag brukar alltid få vara med på julen, sjunger sin på sluttampen. Och nu är jag här igen och jag är så glad att jag får titta in i rutan och se er och önskar er en riktigt god och härlig jul. Överallt, över hela, inte bara Sverige utan ner i Europa, överallt. Det är så roligt. Och det fina är att jag är inte ensam här. Jag tänkte faktiskt att jag skulle kolla ner åt det här hållet här. Oj, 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 oj. Hej, hej på dig och hej på dig och hej på dig och hej på dig. Ja, man brukar ju säga en väldigt bra fråga. Vet ni vilken fråga det är? Det är den här frågan. Finns det några snälla barn här? Ja. 2 stycken? Ja, det var dåligt. Finns det några snälla barn här? Ja. Ja, jag tänkte väl det. Och det lilla barnet där. Ja, det lilla barnet där. Hon lyckte upp handen. Duktig. Ja, du är duktig. Jag kan titta i säcken här. Det ska bli någonting här till barnen här. Då ska vi se. Då ser vi. Åh, jag tror jag börjar med dig här. God jul, titta, det är tomten på som kommer. God jul.
Och så kommer det en god jul till dig. Och så kommer det en god jul. Den åkte, den slant. God jul på dig också. Och så kommer det en god jul. Och sen undrar jag, jag hittar ju en snäll farbror där borta. Åh, bravo! Och så har vi ju några här bakom med god jul. Ni får dela. Ja, åh så härligt. Snälla barn och goda människor, det gillar vi. Och nu vill vi önska er alla där hemma en riktigt god och fin jul. Och vi ska sjunga för er nu. Och så tackar vi för den här lilla stunden vi har fått ha tillsammans på julen sjunges in. Jag vet att hon är kapten Lillbo Stenberg. Hon svinner alltid under tiden där, när jag är med. Jag vet inte riktigt var hon tar vägen. Men i alla fall hon säger att det var kul att ni var med också. Så nu sjunger vi. Är ni med? But the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you'll really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you